och grabbarna här. Alltså. Det är på skojtid alltså på lång lopp, 10 000 meters löpare mot Jonny. Nej, jag har därligt lag här och så alltså, men det är ju andra grejer. Luleå mot Leksand, reglerna. Ett mål och du är med i utan kyla, ingen hockeycup. Yeah. Halv tre om ett spel. Ett mål innan jag gör fem. Jag börjar med Luleå hockey. Jag får inte in i sin sjukvård. Jag har inte lucka. Han tar första för andra. Skånacken, vad ska jag göra? Lägger upp det och får tillbaka den här målet. 2-4. Det är tajt nu. Det gäller att vara direkt där. Vi har en solig dag ute. Det gäller att träna mentalt, att vara beredd på allting. Du ska aldrig tro att du är någonting. Upp till bevis. Jag får in det. Totte Bengtsson bröt i mitt anfallszon. Och nu är det snabbt backskott. Han kommer. Ska han avgöra med Lindstöven? Stålat går fram. Ska han göra Lindstöven? Han gör Lindstöven. Och du täcker ut med högosta. Det är bra högosta. Alltså högost står inte Christer Abrahamsson. Vi har en Normi där nere. Normi tvekar lite grann. Ni ser inte på västran. Han rör sig upp och ner. Han har bra kontroll där han har det. Fin kontroll att han går runt. Ska han lägga den via Sarri? Vad ska han göra? Finns det en lucka där inne? Ska han göra? Han lägger den löst där. Det är Lindgren. Lägger diagonala bort till Niemi. Niemi drar sig lura fint. Och Niemi tänker skjuta. Han skjuter där. Stadsbråska nu äntligen Luleå här. De går runt och känner på varandra. Finns det lucka där? Han skjuter där. Han skjuter där. Och det finns lucka där. Han skjuter där för dig. Och nu tar det Mapa Sjögren. Mapa går upp. Mapa kommer inte ur zon. Och de är tryck mot honom. Och Peter säger fan. Han kommer i situation. Han åker. Nu ska du få specialpris, för du får alla som går upp första gången här. Här är Sigge och bryter. Så. Vi lägger in den direkt. Och vi går runt. Rulla runt. Bra jobbat, där har backarna lite snabbare spel nu. Och lite lucka nu. Ökar de tempot lite grann, försöker hitta luckan. Och då in i en mittzon, med pucken. Och nu rivs det runt. Och det är snabbare spel. Ja, vi får tag i den pucken. Den går runt, och Masen lägger den för skott. Och skjuter över. Och pucken ner hos Nises. Vad ska han göra i det läget? Nises, han är ensam årvakt, en one-to-one. Han gör en, försöker göra en poppback. Han går runt från den. Holman har hittat in i locket. Och kommer runt den vägen. Försöker göra en kommunikationsskift. Vad ska han göra? Vad ska han göra i det läget? Han gör en norrbaggen. Han redan norrbaggen. Två frilägen som avstyrs av Högosta. Masen. Ja, du vet. Det var ju öppen där, eller hur? Här är klubban efter isen. Observera på bordshockey. Alltid. Ni ska mira oss. Alright, vi kör. Domare Bosse Berglund. Ni känner till Bosse, alla såg Bosse kanske igår. Kommentera. Så har sitt förflutna i... Tar upp alla lagarna. Modo. Rätta mig fel nu. Djurgården. Där han spelade SM-guld till Djurgården under Borgs ledning. Hängde de på Pekka. Så jag tror du gjorde ett hattrick eller tre stycken. 85. 83. Och sedan... Minnesota North Stars, Quebec Nordic, Roffs i tre år, Djurgården och också AIK har du spelat i. En av de mest, jag brukar säga att jag har en Bosse, jag har inte berättat för dig, en Bosse Berglund fint. Det är när klubben, när pucken verkligen ligger klistrad på bladet. Och du kan röra dig runt, runt, alltså som en magnet. Igår i innebandy. Det är ju nästan inte Stockholm, det är ju ute i Nacka. Det kan du gå, du kommer fint, du kommer gå in, du kunde stoppa! Och det är straff. Det här kunde du avgjort, förlåt jag blir lite upphetsad. Men det var så nära att Färjestad... Jag säger det till de andra montrarna alltså, Bosse bara. Okej, nu gäller det vinnaren. Straff är dömd. Färjestad kan avgöra. Erke Leine. Vi sluter ögonen. Djurgårds vara eller inte vara. Det avgörs nu. Oj! Underbart. Djurgården lever. Djurgården är kvar. Det är nytt nedsläpp. 4-4, hur mycket har det gått? 26 sekunder! Den klockan! Jag har en kompis i Japan som är en sån här klockmar. Han skulle vilja ha en sån här klocka som går på det här viset. Alltså, sensationellt långsam klocka. 2 sekunder har gått sedan jag ropade senast. 26 sekunder. Vi spelar alltså 3-5 i Djurgården. Djurgården har tagit in gamla gubbarna. Gustav Westerlund ser jag. Eddie Wingren. Sveriges sämsta back. För få förtroendet igen. Vem är Sveriges sämsta back? Och Bosse här. Ja, finns Finne som Lahtinen tog med. Kari. Ki. Heter som en frukt.
Kiwi. Kiwi. En kom från Wolverine. Bådelägen. Wolverine. Wolverine. Och vem är det? Lars-Göran Nilsson. Lars-Göran Nilsson. Okay. Från Wolverine, alltså Lars-Göran Nilsson. Där, ja, han hackar väl bra. Det är så bra. Denmark ska göra det. Han går fram. He takes a slap shot from his own blue line. Deadmarsh! What a shot he scores! Adam Deadmarsh. Det gick fort. Men titta vad som hände där var att jag släpper ju min målvakt, va? Det har jag pratat lite grann om tidigare idag. Jag offrar min defensiv för att få en offensiv. Så när ni tränar så släpp målvakten. Alltså, är jag beredd här nu? Han ska ta emot passet. Jag går från aktiva sidan. Till den passiva sidan. Det här är Borkens snack. Den passiva sidan blir aktiv. Den där sidan har alltså blivit passiv. Ja, oh, bra. Vi är med. Bra. Och sen kommer passet in där. Och på reprisen är bra Brolle med att hacka. Det ska han göra. Han ska jobba på det. Sen går Foppa fram och gör en dragning. Pucken går ut. Det är en lång, lång repris där. Den börjar långt här nerifrån någonstans. Han går ner då. Det är alltså reprisen vi spelar, reprisen. Kent-Erik Andersson fick pucken. Och tappade den lite slarvigt. Brolle skulle stötta upp den. Och då kom pucken runt. Och vandrade runt hela vägen och lås in av Foppa. Vi spelade bara rewind för långt tillbaka. 1-4. Det ska Jan Lindstöven. Hoppa tvekar, han går fram. Han har one-to-one situation. Han gör Lindstöven i stolpen. Bra, täcker ut den där. Det är en peka. Foppa, kom ner. Foppa, kan han göra den där mot som han gjorde mot Corey Hirsch? Ska han göra det? Nej, han lägger över och får tillbaka den. Lägger in. Lika viktigt för laget. Det är inte individuell sport där. Det är laget. Det är alla gör sitt jobb. Och alla jobbar. Och alla jobbar och alla vill. Och alla kan. Och alla gäller att titta på Denmark som han vinner tillbaka pucken. När de för att hålla trycket. Och sen kunna lägga en poppa. Kanske kunna slå sig därför han kan göra. Och han hugger upp. Fan, vad det är. Drei, vier. Han gör tyska. Måste räkna fem. 1, 2, 3, 4. Och 6 går han på. Och räknar för mycket. Måste räkna på 5, sa jag ju. 1, 2, 3, 4. Fort! 2, 4. Glöm inte den tyska varianten, alltså. Det var en höjdare som alltså stack ovanför kassen. Titta på det. Han lägger ut. Alltså pucken långt ut på klubban. Men kanske inte störa. Kan störa. Då kommer den. Vad är klockan? Vi som var här och såg det. Du såg det inte. Du såg det. Men ni kan berätta för alla som inte såg det. Därifrån. He took a slap shot from his own blue line. Från egen blå. Upp. Över klubban. Och den satt. Vad ska vi säga? Femte maskan. Nerifrån räknat. Inte kan. Jag fick stryk av Lindahl 91 i SM-final. Och kom trea 92. Men sen fick. Det var nog. Jag var med i Linnishamn. Halvförkyld och la av där. Och sen dess har jag spelat turneringar. Så en föredetting möter en ung... Spelar inte heller längre, eller? Nej. 10 år sedan, då kan man göra kanske... Antonio släpper igen. Bra, han har en linser där. Jag placerar upp den här gubben. Nästa gång. Niemi Norby. Där nere har vi alltså... Niemi där nere nu. Vad gör han där nere? Niemi ska vara där uppe. Okej. Det är Lasse Lindgren som har gått upp där. Det är hårdskjutande Lindgren på den kanten. Går långt. Lite luckan. Det sitter. Hur sitter den? Fick du in den på den där? Det där vill jag titta på sent ikväll sen. Hur gick den pucken in? Nu är det pucken till säkert. Starrande toppar kan jag tyska finten. 1, 2, 3, 4. Han får in den där till Delmar som enkelt kan sprätta upp det. Och göra en lite lätt orsastöt. Hedby här nere. Och vem är det? Det är Rolly Stoltz. Vad ska Rolly göra? Ska ni gå hem nu? Ska ni gå hem nu? Ska ni gå hem? Ja, 26,7. De långsamma klockorna går hem och nu vet jag inte vem som ska klocka tiden på mina utvisningsspelare. Det gäller det. Man tappar pucken och där är det. Tyvärr, Djurgården har slagits ut ur isen. Bosse, det är en skandalmatch här. Jag har fått en vinnare. Vinnare alltså, Sebastian Hellman. Nu skriver jag under min förlust. Perfekt, säger man. Grattis till seger. 10-7 mot 9. Hade du fått in med den där? Är det med? Spelas det in? Ja.
Ja, det är underbart. Vi har den där så jag kan titta. Men det är en läge för. I don't like the looks of you guys. It's not only Lynch or Jung on his own. He's got three of his brothers. They're all kung fu experts.